Du har inte sparat så mycket heller från din hockeytid, men du hade något tidningsurklipp där du kom ihåg. Ja, här har vi ett. Det här är från avslutningsmiddag då vi var klar för kvalserien 2006-2007. Och vi hade slagit ut Nyköping i playoff och vi hade slagit ut Växjö i playoff. Och det här är från segermiddagen lite senare på kvällen där då. Och jag menar, då du har kämpat en hel säsong och liksom uppnått ett mål som ni har kommit överens om det, som ett lag, det är ju fantastiskt. Hur tror du det kändes för laget nu då som inte fick spela klart? Ja, jävligt surt, tråkigt. Och det är väl nästan som hela stan kände väl samma sak. Jag var ju också bitter. Men å andra sidan är det ju kanske det är något större än bara idrott, just det här med corona. Du berättade någon ganska rolig grej när du skulle resa också. För resorna har ju inte alltid varit som de brukar vara. Nej, ja, det kan jag berätta. Vi skulle flyga ner till Ängelholm och möta Rögle. Men på väg ner dit så fick inte landa i Ängelholm, utan vi fick flyga till Malmö var det väl. Och åka ultrabuss från Malmö till Ängelholm då, med trunkarna och övriga passagerare. Och då 3 timmar sen till match så kom vi in i princip bara på med skridskorna och började spela och lyckas vinna den matchen. Det var ganska tuffa matcher mot Rögle, det var Kenny Jönsson och killarna. Så man vann på att komma sent alltså? Ja. Ja, det är klart, det var väl fysiskt eller psykiskt påfrestande för dem att stanna kvar på ishallen och matchen blev uppskjuten timme efter timme. Så vi hade ju nästan en fördel då vi klev in på isen. Du sitter ju nu i den befintliga arenan också. Och den har ju också förändrats genom åren. Hur var det på en match då på den tiden? I begynnelsen? För det första så var ju publiken mycket närmare. De fanns ju redan bakanför sargen. Och speciellt en person stod alltid vid sargen. Det var dåvarande IFK-ordförande Martin Lundström. Som var en riktig hockeyfan. Och han var lite orolig i benen så han sprang fram och åter. Och hejade på laget. Fast sen vi då hette Björklöven. Men det fanns inga restauranger och så här heller? Utan... Nej, det fanns inte på den tiden. Men det fanns ju korvförsäljning och annat också. Och det gick ju ganska snabbt att det blev lite restaurangverksamhet och sånt. Och musiken, den spelades av en orkester? Ja, det var egentligen en trummis som satt där uppe i hörnet och spelade trumvirvlar och ibland så var assisterade någon trumpetare eller sådär. Så att, lite musik fanns det med i bilden. Starkaste minnet det var ju egentligen när vi vann SM 87 när vi hade hemmamatch och vi gick ifrån och vann en klar seger. Då glädjerus i hela Umeå då. Stor mottagning där bussarna står och ja, alla gladdes. Det var roligt. Sen att vi hade lite jobbigt att hålla oss kvar. Vi fick ju kvalspela några gånger, men i stort sett var allting bra, roligt med föreningen fram till och med 1988. Vi tog ju silvermedaljen året efter guldet. Men laget hade blivit lite gammalt, ålderstiget, en del lagit av, en del försvann. Och då började nedgången som har hållit i sig i en väldig massa år. Så det är ju roligt för hela Umeå att vi nu är på väg uppåt igen. Fjolåret var ju fantastiskt. Du hade med något tidningsurklipp där också när man tyckte att kommunen pumpade in för mycket pengar. Ja, det fanns en reporter på Västerbottens Folkblad som hette Stig Anesäter. Han var ju ingen direkt entusiast av ishockey och skrev några artiklar att han tyckte det var alldeles befängt att Umeå köpte reklam i våran ishall och att
bidrog på ett eller annat sätt med det där. Så att jag skrev ett ganska hett försvarstal som jag fick publicerat där jag talade om hur mycket vi drog in till kommunen och vad vi betydde för stan rent propagandamässigt och så vidare. Så jag tror att vi fick tyst på Arne Säter ett tag.